för att stärka sammanhållningen, lära sig att visa respekt för varandra och se varandras styrkor har vi utvecklat ett Pukkari pop-up-koncept. Dessa övningar kan integreras i era träningar för att främja en positiv gruppdynamik. Pukkari pop-up-konceptet består av olika övningar och inkluderar teman som trygghet, förtroende, respekt, kommunikationsfärdigheter och samarbete. Med hjälp av stoppövningen tränar deltagarna på att etablera ögonkontakt och skaka hand med varandra. Detta ger barn och ungdomar grundläggande färdigheter i att bemöta andra. Budskapet i denna övning är att varje individ ska bli sedd och hörd. Och att en enkel hälsning skapar en tryggare och mer välkomnande träningsmiljö. I respektplanen-övningen får deltagarna tillsammans reflektera över hur de vill agera som ett lag. Därefter funderar de på hur de önskar att motståndarlaget och publiken ska bete sig. Denna övning kan också användas för att skapa lagets egna spelregler. Ballongövningen stärker barn och ungas samarbetsförmåga och kommunikation. Under övningen leda varandra får deltagarna öva på att lita på varandra. Deltagarna går parvis genom en hinderbana. Den ena leder den andra som har stängda ögon. Närvaro, lugna rörelser och tydliga instruktioner är grundläggande element i denna övning.